Håkan här. Håller på att preppa för starten av Mindpower. Som ska ske om en liten stund här. Jag har riggat upp lite här så vi ska ha ett Zoom-träff och det ska ritas på tavlan. Och pratas. Det kommer att bli en helt fantastisk kväll. Så det kommer att bli jättekul. Jag kommer ihåg... För ganska många år sedan så hade vi en föreläsning, eller vi hade en utbildning på ett företag. Och här kommer min katt. Hon får kolla in datorn. Då kom jag ihåg att vi pratade om det här med att ta ut segern i förskott eller om man ska ta ut förlusten i förskott. Och jag kommer ihåg den här mannen som var med på den här utbildningen. Han berättade ju att man kan ju inte ta ut segern i förskott eller för då blir man ju besviken. Så att de hade ju liksom inställningen att vinner vi då är det ju bra. Annars var ju mer eller mindre inställningen att vi förlorar. Och min tanke var så här att om man tar ut segern i förskott då... Det värsta som kan hända då, det är att man har mått bra i onödan innan. Det är det värsta. Och är det så att man inte vinner så är det ju, då tar man den smällen just då. Men innan har man ju ändå mått bra. Och när vi pratade om det, jag kommer ihåg det tog väldigt kraftigt på den här mannen. Och vi träffades i flera tillfällen och han sa att han har absolut ändrat sig nu. Varför ta ut förlusten i förskott och må dåligt i onödan när man kan må bra i onödan? Idag fick jag höra av en vän att i skolan nu med ganska små barn så håller man på att förbereda barnen för krig. Man ska träna dem i vad som händer när det blir krig. Det är lite grann som att ta ut förlusten i förskott det här. Hur kan vi vuxna människor göra detta? Vi har ju haft, och har väl nu också, men vi har haft mycket mer tidigare, privata sessioner. Helena har haft ännu fler än vad jag har haft. Ganska vanligt, om inte för att säga mycket vanligt, när man har ett problem. Och så börjar man att bottna det där problemet. Så bottnar det ofta i när man var liten. Och vad mamma har sagt eller vad pappa har sagt eller vad läraren har sagt som kan för en vuxen upplevas ganska obetydligt. Men för det lilla barnet så var det en stark känsla som begränsade resten av livet. Ända tills man hittade den här händelsen och så använder vi tapping då, och så laddar vi ur den här händelsen och... När man har laddat ur ett sånt här minne med energi, då påverkar det inte än idag. Och så kan man öppna upp för ett bättre liv. Och så får jag höra att man förbereder små barn i skolan för krig. De som jobbar med traumahantering eller ja, tapping eller alla möjliga metoder, energipsykologi, metoder eller vad man nu gör. Får hjälpa vuxna som inte mår bra, de kommer ju få mycket att göra. Om det här är liksom spritt på bred front. Varför måla upp ett problem innan det finns där? Om man nu ska träna på någonting så kan man väl göra det i någon lekform som inte ens vet vad de gör. Utan det är någonting de gör fast i en lek istället för att säga att det ska bli krig. Nej, ibland undrar jag om det handlar om IQ fiskmås. Någonting som man behöver lära ut i skolan och som lärarna behöver lära sig, det är ju hur mind control, massformation, hypnos fungerar. Hur vi blir masskontrollerade av media och av systemet. Att skolan gör så här, det ingår ju i den här massformationen. Systemet har ju format människor så att man gör på det här dumma sättet. Därför att vi tänker inte. Det är dags att börja tänka nu.
Och det är dags att säga från när man ser sånt här. När man har blivit medveten om vad som sker. Är man inte medveten kan man ju naturligtvis inte säga från. Men när man väl är medveten, då måste man säga till. För det här är riktigt illa. Det var väl det jag tänkte säga idag. Men min kväll kommer att bli fantastisk. En ny grupp, Mindpower. Jag kommer att starta en till i april någonstans, förmodligen. Så är du intresserad av en Mindpower, så håll koll. För det blir en till igen. Men vi hörs vidare. Tjena!